sit awake. There's an angel contemplating my fate. Do they know the places where we go when we're gray and old? So when I'm lying in my bed, thoughts running through my head, and I feel the love is dead, I'm loving angels instead. And through it all, she offers me protection, a lot of love and affection. Whether I'm right or wrong, and down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't break me. When I come to call, she won't forsake me. I'm loving angels instead. Oscar med Angels. Varsågod, Fredrik. Ja, jag är så glad för att du verkar verkligen ta den här chansen som det är att vara idol. Varför vara med här idol? Du tar den på allvar. För varje gång du ställer dig på scen så tar du ett stort kliv framåt. Jag tyckte att det här var ännu ett kliv framåt. Du har ju en väldigt, väldigt vacker röst och du är väldigt trygg med den. Och om man ska komma med någon utmaning sådär, så är det väl att försöka hitta risker att utmana sig själv. För jag tror att du kan växa hur mycket som helst. Ja, Oscar, alltså du, den här låten, du sjunger den fantastiskt fin. Det du måste fortsätta jobba på i scenspråket. Jag tror att i det här framträdandet hade du vunnit på att jobba mer med mixtativet. Du hade inte behövt röra dig och så, för nu blir det lite att så här, du väntar in nästa sångparti. Du måste underhålla hela tiden när du är på scen. Och när det är en rockballad så måste man göra det på ett annat sätt än att kanske röra hela kroppen. Och akta S:en när du uttalar på svenska så det inte blir svängigt. Jag säger, för att vara så ung så sjöng du den här låten med mycket känsla, så du är en liten old soul. Det betyder på att du har säkert mycket livserfarenheter att dra från, liksom. Det var bra. Och jag tycker den här jackan och klädstilen, det sitter perfekt för dig. Inte för edgy och inte för mjuk, det är precis balans där. Det är så skitbra.